Den gjorde mycket skada den. Jag försöker bara flytta mig. Se till mig inte dra mig. Jag måste backa mer. Ja. Vad fan är Bad död nu? Bad. Jag vet inte vad. Kommer väl. Gör en eld får jag fan ta och flytta mig från den. Kommer han med. Ja, du lagar mycket HP i alla fall. Du behöver DPSen. Vad är du? Typ. Ja. Han kommer med en sån pansar. Han bara, hej grabbar, det är lugnt. Nu får han fan dö, tycker jag. Gubba. Ja. Okej. Okay. Fick några dojer. Ja, fuck you. Lite med. Det är så stor. Jo, såklart då. Sandaljävlar. Han har varit här borta. Där borta någonstans.